Välkommen till Idol. Tack så mycket. Vad heter du? Jag heter Niat. Vad tänker du sjunga? Jag tänkte köra If I Ain't Got You med Alicia Keys. Varsågod. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If I ain't got you, baby, if I ain't got you, yeah. Ska jag fortsätta eller? Ja, gud, det där var lite. Oj, det var ju... Some people want diamond rings, and some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Går du ut och sånglektionen igen? Du har inte börjat med det? Okej, då ska jag säga en sak till dig. Du har enorma resurser i den här rösten. Du ska ju mycket väl med sångerskan, men du är långt ifrån färdig, för du har ingen teknik än överhuvudtaget. Det jag skattar dig lycklig för är att du har en jättebra grund att stå på. Och du är söt också. Tack för att du kom. Tack ska du ha.